Jag har fått en fråga hur man kan använda SketchUp för att göra en ritning. och Det kan man göra. Man kan göra en planritning. Så att jag börjar med att ta Tools och så väljer jag Section Play. Det ska ligga här någonstans. Där ligger den? <trycklen> Där har vi den. Jag lägger den bara här nere någonstans. Okej, okay. Det ligger den lite väl lågt. Så jag drar upp den lite grann. M för Move. Eh, nu slarvar jag lite grann. Egentligen ska det här Sexhose en ritning, ligga 1,2 meter ovanför golvet. Men det spelar ingen roll. Så. Sådär. Då har jag en eh, situationsplan. Jag kan ju göra så att jag tittar på den rakt uppifrån. Så jag går på eh, View, toolbars, så tar jag fram Views, ska se, vart har över dig. Ja, de var redan framme. Tittar jag på den rakt uppifrån sådär. Och eh, jag sätter kameran på CAD-perspektiv i parallell sådär. Sådär, oj, det här har klantat lite grann. <laughs> den där är snett. Det Den är lite grann så jag, <laughs> jag styr upp det så att den blir rak. Sådär, eh, då har ni gjort en, en planlösning. Vill man ha lite snyggare kan man skicka den till layout och Det är inte jättesvårt, men jag tror faktiskt att jag har sett den senare. senare. Jag klickar på ett plus där. Sådär. Och, eh, jag kan fortsätta och sen kan jag göra en eh, till eh, sektion. Eh, vart har vi det nu, nu? <tills> <Tools> section <tills> Och Den här ska jag använda som, <tills> som en sektion. <tills> alltså en genom, genomskärning av bostaden. Sådär. Och den tror jag tittar på... Det här var fel. Snälla. Ja, det var lite bättre. Sådär. Då bara avmarkerar allting. Sådär. Då ja, jag plus sådär. Och... Eh, nu har jag egentligen nu har jag sparat de här två. Så att... Eh, enklaste sättet att jag har bråttom är att jag tar bara en skärmdump och sen klipper jag in de här i ett eh, dokument. Det har ju... har ju ritningar. Vill jag lite snyggare och lite mer tid, så kan jag skicka iväg till layout. Så då går jag bara på File tar jag Send to layout. Ja, det måste sparas först. Då går den att spara. Eh, Sen öppnar den layout. Och layout är ju Sketchups eh, ritprogram, kan man säga. Och jag tar en tighter i Ni kan ta vilka som helst. Jag tar tighter block jag Har ni inte med tighter så funkar vad som helst. Det är inte så noga. Jag lägger en A3. Och så här då. Då fick jag med den. Då kan jag klicka på den här. Eh, sen tittar jag bara, la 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 la. Sketchup modell här. Eh, jag tar den här som. En scen istället. Cinet. Ja, det är Cinet. Det är precis det jag vill ha. Eh, och jag gör den kanske 1 till 100 ska vi se. Ett eh, i Ja, det vart ganska bra. Eh, jag vill ha jag har den lite tydligare så jag går på Style här. Så tar jag bort backgrounden. Och så ändrar rast okay. jag raster till vektor. Okej. Sådär. där gör lite mindre. Sådär. Tror jag kan ställa den typ där borta. Och sen eh, kopierar den här, så jag håller nere kontroll och så drar jag den bara åt sidan sådär. Sådär, fick jag en kopia av den. Och på den här väljer jag scen 2 Sådär, då har jag en... Jag har ju min sektion här. Sådär. Och det där är det enklaste sättet att lösa det på. Det här är väl inte helt, helt okej. Okay. Man kanske vill lägga in lite text också. Här, här, är mitt kök. Jag skriver kanske kökar här. har vi matsal. Nej, kom igen. Där har jag matsal. Fastnar då. Kom igen. Nu matsal. Och så vidare. Och sen kan man ju fortsätta och kanske lägga in lite. Lite. Här vill man kanske ha en Markvita. Sådär. Ja, den där kanske jag skulle vilja ha som mark shape style Shapestyle, jag vill ha en honom. Ja, där fick den. Sådär. Ja, sådär. Sådär gjorde ni.